Jag ville ge studenterna en rolig, ganska chill kurs där de får chans att lära känna varandra och jobba praktiskt och testa och göra roliga, fräcka grejer helt enkelt. Den här kursen, digitala verktyg, är ju en kurs som ska sätta avtryck på de här nya studenterna som går i årskurs 1. Att sätta toner för hur resterande år kan bli och vad för verktyg det finns där ute att använda. Allt ifrån att använda Excel för enklare kalkyler till att man då använder VR för att kunna förstå och möblera olika utrymmen till exempel. Och just idag här så har vi exempel från Awacelab, restaurangen från här på Chalmers, som studenterna själva, även om de har gått här på skolan knappt en månad, har vistats i. Som känner igen sig i miljön. De får själva utforma restaurangen på nytt. Och då är tanken att jag har ju tagit facit genom restaurangspersonalen på Waste. Vad är för befintliga utmaningar ni har i lokalen sett till möblering och flöde? Och så låter jag studenterna här i stafettmöblering ta reda fram 3 olika förslag för de 3 olika stationerna här. Och då kommer jag presentera det här för personalen på Waste-restaurangen. Så ska de välja vilka av de 3 som tyckte mest om. Jag är faktiskt VR-entusiast själv. Jag älskar att spela spel med VR. Älskar att berätta om hur det funkar. Jag valde det här programmet för det var en barndomsdröm. Jag har alltid velat jobba med bygg och affärsutveckling. Roligaste hittills, det kanske är tråkigt att säga helheten, men jag gillar upplägget än så länge för att vi har kunnat koppla till exempel, vi läser ju kemi, fysik och akustik. Och sen så har vi en kurs som heter BOM 206 som är en introduktion till samhällsbyggnadsteknik. Och sen med det här då med VR till exempel, att vi har kunnat knyta till men hur ska vi kunna möblera som ett rum till exempel. Och så att, men mycket kul ny teknik. Jag valde det här programmet för jag är mest intresserad av samhällsbyggnadsteknikdelen och hur den kan användas för att ta fram klimatsmarta lösningar. Och jag tycker om nu att vi har gått igenom mycket om digitala verktyg och hur de kan påverka samhället. En sak som byggsektorn plågas mycket av är ju byggfel. Vi har väldigt mycket kringkostnader kring att man måste bygga om och bygga rätt av olika anledningar. Det VR gör är ju att minska risken för den typen av fel för att man får känna på ett utrymme innan det faktiskt är byggt. Det kostar mycket, mycket mindre att testa VR och känna på en miljö och kunna ändra om den än om huset är färdigbyggt och vi då ska behöva bygga om. Det är stora både miljömässiga kostnader och såklart ekonomiska kostnader genom att bygga om. Att man känner sig på plats liksom, och ser 3D-modeller, stolar och bord och väggen och utrymmet och känslan av att känna sig i rummet. Liksom. Och därför blir det också väldigt viktigt att inte bara prata om verktyget i sig, men också vilka man involverar. De som arbetar i lokalerna som granskas i 2D, VR eller vad för verktyg man nu använder, de ser det från en annan lins. För de jobbar i byggnaden och det är ju deras hemmaplan så att säga. Så de har ju den kunskapen om exempelvis hur man ger vård eller hur man undervisar. Men det har inte nödvändigtvis de som har representerat då. Det blir lättare för mig att komma till tals kanske om jag får uppleva det i VR och visa dig hur jag jobbar i en VR-miljö än om jag verbalt berättar hur jag jobbar. Man kan se människans perspektiv direkt och då kanske man inte placerar en pelare på den platsen för att den är vägen för ett synfält. Huruvida de lyckas utforma en jättelyckad restaurang, det är saksamma nästan i sammanhanget. Det blir mer att de har fått testat på. Och då är förhoppningen kanske om de kommer tillbaks för examensarbete på vår avdelning och jobbar vidare med virtual reality eller inte, så man i alla fall får ta del av hur verktyget effekter kan ha liksom. Ja, men jag är stor fascinerad av hur städer växer. Hållbarhet. Det handlar inte bara om bygga. Liksom. Det handlar också om att förstå behovet hos människorna. Det är en intressant kombination mellan digitala verktyg och hur de kan påverka samhället i helhet. Studenterna har ju en otroligt hög medvetenhet om olika hållbarhetsfrågor och var branschen kanske inte har varit den bästa på att bidra till en ökad hållbarhet i samhället i stort. Så det är väldigt roligt att jobba med studenter som har det här som en drivkraft och som är så centralt för det de är intresserade av och det de vill ha ut av sin utbildning. Det gör ju att man får en väldigt stor tilltro till studenterna när de kommer ut i branschen sen.
Alltså utbildningen är ju jättebrett. Jag har inte exakta mål liksom. Men gärna inom hållbarhetsfrågor och samhällsfrågor och hur de kan utveckla byggnader och projekt. Jag ser fram emot att starta eget och starta många affärsidéer. Jag kände väl lite så här att ska jag kunna ta nästa steg i min karriär så behöver jag göra någonting också som jag kan göra parallellt med mitt företag till exempel. Så att det är väl lite så jag har reflekterat. Och så att jag tycker det är väldigt roligt. Här har vi välkomnat studenter av olika bakgrunder och det gör att vi får en fantastisk dynamik i undervisningen på olika sätt. Man behöver inte ha läst natur eller teknik under gymnasiet. Man kan ha läst samhäll, man kan ha läst ekonomiprogrammet. Så är man intresserad av att jobba i gränslandet mellan organisation och ledning och teknik, då är det här verkligen ett program att läsa.